Hej, det var Kristoffer från Kone Racing. Idag står variatorrenovering på schemat av en Articat 6 Puls primärvariator. Jag tänkte visa lite snabbt hur det inte ska se ut på en variator och varför man bör kontrollera rullarna med jämna mellanrum. Här har vi då rullarna som vikten går emot och det ska inte finnas något glapp alls. Och här ser vi ett typexempel på rullar som är helt slut. Hur blir då vikterna när rullarna ser ut så där? Då blir de i värsta fall som den här vikten ser ut. Som jag ser är profilen helt bortsliten och ytan är ju inte så vacker heller. Så det är bara att kassera och skaffa nytt. Så det får bli en påminnelse om varför man ska renovera och kontrollera sina variatorer. Reservdelar och bussningar och sånt, det hittar du i webbutiken. Länk finns i beskrivningen till den här videon. Tack för mig. Vi hörs. Hej då.